Välkommen till en ny utmaning. Äntligen någonting för er innekatter som tyckte det är för hurvigt där ute. Idag är det långpass på schemat, mer bestämt. Samla så många mil du kan och du har 12 timmar på dig. Man får samla milen inne, ute eller både och. Från att man startar sin första ride och 12 timmar framåt får man logga cykling. Hey, ingen tiospill, det är bara vi kör. 0,7 kilometer. Vi ser vad jag fick ihop då. 50 minuter och 13 sekunder. 14,9 kilometer.